Shahrzad, årets stjärnskott, pris från Radiosporten. Mm. Hur känns detta? Det känns jätteroligt och väldigt hedersfyllt, tycker jag. Var det någonting du hade väntat dig? Nej, jag blev glad bara över nomineringen. Så tänkte jag, men alla de som jag, mina motståndare, vad vi ska kalla dem, de hade gjort så fina prestationer också. Så det här kom som en fin överraskning. Vad skulle du säga att det betyder för dig? Det betyder att jag gjorde något bra, tycker jag. Det känns som att, för att det stod för annat än bara prestation det här. Att man har varit målmedveten och envis. Och det betyder mycket att det har synts utåt också. Envis, nämner du. Är det någonting du är? Ja, det tycker jag. Ja. Ja, på ett bra sätt. Ja. Hur då, menar du? Ja, men att man inte ger upp och att man inte låter någon motgång stoppa en, utan att man försöker hitta vägar runt och hitta nya sätt att komma dit man vill komma. Hur var det att stå inför alla andra här nere? Det var bara trevligt. Ja. Den här magiken tog upp mig på scen precis innan, så jag var helt genomsvettig. Då har du tränat lite. Ja, lite grann. Ja. Priset du har här bredvid dig, väldigt fint. Du får berätta lite vad det står och sådär. Ja, det står... Ja, det står motiveringen då. För en sensationellt snabb utveckling. En envishet och kämparglöd som imponerar och inspirerar. För en målmedveten satsning i triathlon som på rekordtid bar hela vägen till ett Paralympics. Väldigt fint. Och så finns det blindskrift här. Om någon annan vill läsa den sen. Fantastiskt fint, måste jag säga. Var ska du placera detta pris? Jag får hitta en speciell plats till den, tycker jag. Det tycker jag med. Ja. Tack så jättemycket och grattis än en gång. Tack snälla.